Det här kallas för devil sticks. Principen går ut på att du jonglerar den här pinnen mellan dina två pinnar. För att kunna klara det här så har du hela tiden fokus och tittar på mittpunkten. När man ska starta, då kan det vara bra att man kikar på mitten. Och sen har vi lite ovanför här. Man känner att man kan föra fram och tillbaks. Om den skulle åka hitåt, då anpassar man genom handleden. När man börjar få kontroll på den, då bör man lyfta upp den lite. Är jag nära mitten så går det långsamt. Längre ifrån så går det snabbare. Om jag skulle ta under mittpunkten, då kan jag få den att snurra. Jag kan också snurra på flera olika sätt. Det handlar allting om hur du gör och kontrollerar kring mittpunkten. Du kan kasta upp den och fånga upp den. Så det gäller att hela tiden försöka ha kontroll på det. Blir det svårt, då låser man bara fast den och så försöker man komma igång igen. Låser fast och kommer igång.